Nej men, tjena, välkommen till en ny video på min lilla YouTube-kanal dagen före min födelsedag, det är nice. Idag ska jag posta med namnsuppskattningshälsningar på kanalen. Ni uppskattar det, tack, så då kör vi vidare med kanalen och det här, hälsningarna. Det är faktiskt söndagen den 7 augusti 2022. I dagens namnsdag faktiskt Denise namnsdag. Grattis Denise, jag hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Känner ni så mycket Denise får ni jättegärna skicka en hälsning till henne faktiskt. Och sen faktiskt också Dennis namnsdag. Grattis Dennis, hoppas du får en fantastiskt bra söndag. Och njut av sommaren och ha en trevlig dag helt enkelt. Känner ni som heter Dennis får ni jättegärna skicka en hälsning till honom också. Det här var allt för min lilla video. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera, subscribe på min kanal och spela vidare så ses vi i nästa video. Hej då!